Men snabbt ska det gå! Efter dem där! In henne! Helvete! Lägg av! Lägg av! Tjena Gunnar! Tjena Birger! Ja, hon är på rymmen, vet hon ska köpa en biljett. Så tack ska du ha, Birger. Jag är inte ditt barn, Susie. Du är rädd att vi ska knulla, va? Nej, det är jag inte alls. Nej, men varför får jag inte åka då? Jag tror att det kan vara ganska jobbigt för dig att resa en så lång resa med övernattning och alltihopa. Jag vill åka. Du är inte mogen det ansvaret än. Du litar inte på Thomas, va? Jo, tänk att jag gör det, va? Ja, men inte mig, va? Nej, men jag skulle vilja kunna göra det. Du är så jävla rädd. Knullar du på Gunnar? Va? Gör ni det någon gång? Vad fan har du med det här att göra? Det ska vara jävligt roligt om man får köra ett juckande någon gång. Håller du på trut? Det är inte ens kysst varann, säger jag till dig. Thomas åker ensam, punkt och slut. Gunnar, titta på mig. Efter det. Gör inte alls det. Det gör han visst, det syns ju lång väg. Han kanske är impotent på gamla kärringar. Du ljuger! Du ljuger! Fan, jag ska åka, jävla piss! Du ljuger! Satan! Kan du ut härifrån? Aj! Vad fan? Försvinn! Dra åt helvete! Helt ont i